Gillar du det? Det här är ju klass. 58. Den där är klass. 58, Stefan. Ja. Nej, 57. Ja, men du har 57 poäng. Du ligger under snittet. 58 dagar. Ja, ja. Du, 57 poäng. 4 upp till gårdagens vinnare på 61. Återfunnen form. Möjligtvis. Mycket confidence. 60, 50. Oh, vad långt efter det. 3 på med den. Visa min mössa här för fansen. Nästa park. Står på den. Kommer finnas möjlig att köpa. Mm. Och en rosa variant för tjejerna också. En rosa variant? Variant, så är det. Bra. Snubbla inte med tungan. Todd, ja. Det låter ju troligt att jag kanske har exakt snittet. Om han har 4 poäng mer och han har 4 poäng mindre än mig. Ja. Så det är troligt att det här är dag 57. Bara en liten parentes. Är det så? Snubbla inte med. Ja, det verkar vara troligt att det är så. Annars så har vi delat ut en poäng för lite eller för mycket någon dag. Hoppas jag har rätt nu. Men jag ger dig rätt än så länge så får du skämmas efteråt sen. Om ja, du kommer ja på men det. Vi får se. Det kan, ja. Du får tänka det kan vara så att Björn har en poäng mindre också. Nej, tänk dig. Vi har inte spelat 58 dagar, vi har spelat 57 dagar. Mm. Det här är dag 58. Rätt till mig. Alltså är jag inte undersnittet. Nej, men du kommer bli... Du torskar ju idag, så att vi är ju undersnitt. Ja, alltså, det var så du tänkte. Ja, jag kan ju okay, se... You're too smart for me. Ja, bra. Och internationellt. Nicole, vem är det som bjuder? Vad heter han? Mange. Och vem vinner idag? Om du får gissa, pappa. Nej, det är svårt att veta. Alla har ju vunnit en gång. Ja. Mm. Det är svårt att veta vem som vinner. Det där är nog den bästa analysen vi har fått, tror jag, hittills. Det är jättebra, Nicole. Vi kör nu då. Mm. Heja, pappa. Ja, är du med? Mm. En, två, tre. Lika. Tur bra, Stefan. Okay. Klipper sönder era små pojksnoppar. Sådär. Censurera det. Nej. Ja, ja, vad trevligt. Så stark. Nej. 2 gånger tar jag sagt sånt. Först klippa sönder Stefan. Ja, Björn, det där var ju så grymt viktigt. 55, 59. Översnittet, Stefan, bra. 58 har jag nu. 58 har du. 58 har du. Nej, det har du inte. 55, 58, 61. Mm. Stämmer. Jag har 6 upp, precis. Fan, vi är vid i koko idag. Vem ska... Dansa. Ja, det kan bli en liten... Nu är jag tillbaka igen. Kom igen. Oj, bilen. Jag har ekonomiskt oberoende för dig. Telefonen då? Oj, det kom.